Non pensa mami conto, dimmi pronti. Ora io possiedo, Nej men tjena! Idag tänkte jag göra en video där jag bara pratar. Alltså jag tänkte bara prata med er. Bara en sån här pratstund med mig. Vad tycker ni om det? Men i alla fall, jag har öppnat kamera och så helt spontant ska jag prata med er. Nej men jag har haft lite funderingar liksom. Vad vill ni se för videos? Alltså, vad skulle ni vilja se att jag spelar in? Alltså, ni kan skriva lite förslag i kommentaren. Vad... Ja. Sen tänkte jag berätta att den 28 mars ska jag flyga till Polen. Och då undrar jag, ska jag göra en vlogg? Typ, kanske... Jag vet inte hur jag ska göra då, om jag ska göra det, om ni tycker det. Men alltså typ, att göra vissa delar, alltså typ del 1 från typ del 5. Och sen del 2 från del 5. Alltså typ olika delar, och så kan man lägga upp det. Lite att ni får se, för att jag kommer också fira min födelsedag där med min morfar. Och då kanske om jag kan göra en sån här till vloggen, att om de vill, alla mina släkt, om att jag filmar dem och lägger upp. Så skulle jag kunna faktiskt visa er hur man kan fira födelsedag i Polen. Det skulle kanske bli kul. Vad tycker ni? Nej, så det tänker jag faktiskt tänker göra. Och sen, ja, sen jag, alltså jag har lite förslag vad jag skulle göra för, eller kan göra för videos. Och det kommer jag säkert göra. Men jag skulle vilja ha från er, vad skulle ni vilja se att jag spelar in, alltså vad jag gör eller någonting. Det skulle bli kul att veta för mig. Oh, ja, alltså jag vet inte vad jag, om jag ska säga någonting mer. Alltså. Skulle jag säga någonting mer eller? Jag måste tänka. A few moments later. Nej, det blir säkert en sån här kort video med det jag frågade er nu. Det är frågan. Så ni kan gärna skriva i kommentaren vad ni tycker om det. Så, ja. Det var bara det som jag tänkte alltså säga. Men tack i alla fall att ni tittade på det här videon. Fast det var kort och det var kanske inte så roligt att titta på. Men det var lite spontant. Så ni kan likea, subscriba och dela. Så är ni bäst. Och så ses vi i min nästa video. Hej då! What if we rewrite the stars? Say you were